Det är som litteraturens galne Gunnar, en hysterisk marknadsplats. Det är fullt med litterära diskussioner som pågår i alla hörn. Så man möter de som ska läsa boken, man möter sina kritiker, man möter alltså andra författare, journalister som liksom man pratar med och så. Så att det är liksom allt som händer där. Det är som en stor rolig fest tycker jag, att man både möter kollegor som man kanske inte möter så ofta annars och man också möter just läsare. I'm very excited to be here and my novel The Boy Next Door is getting has been translated in Swedish, so it's the first time I get to meet my publishers and the fair was very kind to invite me here and it's Africa themed, so I get to meet lots of African writers, so it's very exciting for me. Alla kommer hit bara av det intresset att man tycker om böcker. Det tycker jag är fantastiskt att se hur köerna ringlar här utanför. Det är en sån glädje i alla böcker. Man är aldrig ensam om man har en bra bok. Och man kan lära sig väldigt mycket. Och man kan diskutera väldigt mycket. Och man kan få nya insikter. Hur känns det när man sitter och läser en riktigt bra bok? Det tar upp en helt. Alltså, man kan gå och tänka på den efteråt, hur bra den var. Liksom. Som att man har en hemlighet som ingen förstår. Man kan så här, typ läsa en bok på bussen och sen typ, tittar man omkring sig och de fattar inte. Så här. Och man känner sig väldigt utvald. Bokläsarna är mycket kloka och goda människor. Du hittar inga huliganer här. Så det är en del av det samtal som ett författarskap utgör. Den som skriver samtalar alltid med sina läsare. Alltså det är som att bli kärleksbombad egentligen. Folk säger så otroligt snälla saker och man blir nästan generad men väldigt varm och väldigt glad och lycklig. Det är liksom belöningen för ett helt års slit att vara här. Alla författare tycker att det här är årets höjdpunkt just för att man får lov att göra det. Normalt träffar man en läsare i skriftlig form och det är recensenten. Och det är inte alltid en snäll figur. Här träffar man folk som är genuint intresserade av att läsa, ofta tycker om det man har skrivit. Alltså de som är stygga går inte fram och säger att du skriver dåliga böcker. De man träffar, det är de som uppskattar en. Vi behöver den här vitamininjektionen på bokmässan. När man skriver någonting så börjar man ju bara en eller två personer i ett rum och sen från det till det här så är det en sån lång resa och det är kul att få vara med på den. Är läsarna som du har föreställt dig dem? Försök med mig.